Ja, efter en lång natt till sjöss glider vi nu in mot Riga. Gavaflodens vatten. Den bjuder ju inte på det vackraste av staden när man kommer den här vägen. Men det blir bättre. Här ser man spiror från medeltiden och Stalins tid och nyare tid. Och här ser man hamnfickan. Så småningom ska glida inåt. Känns det spänt? Ja, det känns spänt. Nu först börjar väl komma till insikt att fan, jag är på väg. Det är nu det sker. Men det är inte så varmt direkt. Kan det vara 15 grader och lite blåst? Ja, och sånt. Ge och ta någon grad beroende på vind. Och här har vi den ynkliga lilla terminalen som är lika liten som när vi åkte hit första gången. Symboliskt nog talas det asiatiska språk bakom mig. Det är dit vi ska så småningom. Då ska vår båt fick parkera här. Fördelen med att jag fick parkera här är att man repar ju inget annat fordon i alla fall.